Jag ska börja om kanske. Jo, jag är inte med. Okej, är du med nu Färis? Jeanette, vad gör du nu för tiden? Varför hör du aldrig av dig? Det var alldeles för länge sedan vi sågs. För de första åren sa, när vi sprang på varann ute på stan tidigare idag. Bor du kvar i samma tåa? Vad jobbar du med? Hon bubblade av frågor jag svarade. Sen avbröt hon mig med sitt underbara leende. Du ska veta att jag saknar dig. Det finns känslor som aldrig tar slut. Du ska veta att jag inte glöm. Det finns bilder som aldrig suddas ut. Del av mitt hjärta kommer alltid slå.